I'll just mention these quickly because you might not be familiar with the different books. And some of them are similar, but they cover different pieces. So these three are on eschatology. So a lot of what we've been covering is in raptureless. En massa av det som vi har tagit upp här idag är i den här boken utan uppryckande. And in the physical book, there's 60% more than what you can get online. Och i den fysiska boken så är det 60% mer än vad du kan hitta på den som är på nätet. What I mean is, if you go to raptureless.com, Du går till den här sidan raptureless.com. you can download the first version, the first edition, for free. Så kan du downloada den första upplagan gratis. But this is the third edition. Men det här är den tredje upplagan. So there's 60% more in this version. Så det är 60% mer i den här versionen. So that's, this one covers everything that we looked at in Daniel, Den här täcker allting som jag tittar på i Daniel. everything we're about to cover in Matthew 24, Allting som vi nu kommer att gå igenom i Matteus 24. the man of lawlessness out of 2 Thessalonians, Och laglöshetens man utifrån andra Thessalonikerbrevet. but it does not cover the book of Revelation at all. Men det står ingenting om Uppenbarelseboken i den. Then there's these two that get into Revelation. Sen har vi de här två böckerna som kommer in i Uppenbarelseboken. The Art of Revelation is my small commentary. Och den här boken som heter The Art of Revelation, det är min lilla kommentar. I didn't think we needed a big commentary. Jag trodde inte vi behövde en stor, tjock kommentar. You can write endlessly about anything in the Bible. Du kan skriva hur mycket som helst om vad som helst i Bibeln. I have a commentary on Romans that's 5 books, Jag har en kommentar om Romarbrevet som är 5 böcker. and it's a mess. Och det är en röra. But it's 5 whole books on Romans. Men det är 5 böcker på bara Romarbrevet. So this is a quick read, but it helps you understand how I see the book of Revelation. Det här är en snabb läsning, men det hjälper er att förstå hur jag ser på Uppenbarelseboken. Then I spent a lot of time on just chapter 2 and 3 of Revelation. Så spenderar jag mycket tid bara i kapitel 2 och 3 i Uppenbarelseboken. And those are the letters to the 7 churches. Och det är brevet till de 7 församlingarna. And I've actually gone to the 7 churches in Turkey. Och jag har faktiskt rest till de 7 församlingarna i Turkiet. And I went with an archaeologist. Jag åkte med en arkeolog. And I've studied the about 30 commentaries on Revelation chapter 2 and 3. Och jag har läst ungefär 30 kommentarer på Uppenbarelseboken 2 och 3. And so I've put all of those historical nuggets into this book. Så jag har liksom lagt ner de här orsakerna i den här boken. So I'll give you an example. Jag ska ge dig ett exempel. When it talks about the city named Philadelphia, Det står talas om staden som heter Philadelphia. it talks about how he will make you a pillar in the temple of God. Det står att man ska göra en pelare i Guds tempel. And if you pull out a commentary from about 15 years ago, Om du tar ut en kommentar från 15 år tillbaka, it would talk about how the temples were a scary place to be during an earthquake. och det står då om att templen var en plats man borde inte vara på när det var jordbävning. That you wouldn't want to be there because the whole building would shake. För att om du var där då så skulle hela byggnaden skaka. But what the archaeologists have actually found Men vad arkeologerna faktiskt har funnit is that before they would build a temple, är att innan de byggde templet they would dig deep down into the ground, så skulle de bygga djupt ner i grunden. and they would lay a thick bed of charcoal. Så la de en stor bädd av kol där. And then they would lay a whole bunch of wool hides on top of that, Och så la de en hel bädd av like sheepskin. ull där. Ja, skinn.
Then they would put big blocks of the foundation, Och sen så la de stora block på grunden här. and they would attach them with a metal bracket Så de satte ihop dem med en metallgrej. so that if an earthquake happened, Så att om en jordbävning kom, the whole temple would float. så skulle liksom hela templet flyta. They were called floating temples. Det kallades flytande tempel. So when he says, I'm going to make you a pillar in my temple, När det står då att du ska bli en pelare i templet, he's saying an unshakable force. så menar han en kraft som inte kan skaka. It's a real positive statement. Det är ett jättepositivt uttalande. I'll give you another one. Jag ska ge ett annat. In chapter 2 and 3, we have a letter to the seventh church, which is Laodicea. Och i kapitel 2 och 3 så har vi ett brev till den sjunde församlingen som är Laodicea. And it's a very famous letter Det är ett väldigt berömt brev. where it talks about either be hot or cold. Det står om att antingen ska man vara varm eller kall. But if you're lukewarm, I will spit you out of my mouth. Men om du är ljummen så ska jag spy ut dig ur min mun. You know this one, right? Ni känner igen det. The way that modern teachers interpret this Det här sättet som moderna lärare undervisar kring det här. is they say hot is to be fiery for God, Och då menar de så här att varm, det är att vara eldig för Gud. and to be cold Att vara kall, is to be like the atheist professor, det är som att vara en ateistprofessor. like the anti-God. Som den som är verkligen emot Gud, anti-Gud. So you have fiery for God Du har någon som är verkligen eldig för Gud. and the atheist intellectual, Och så har du en intellektuell ateist. and then in the middle there's lukewarm Christians. Och mitt i det så finns det ljumna kristna. Is this how you've heard it? Är det så ni har hört det? Yes. Even in Sweden. Till och med i Sverige. The reality of Laodicea Verkligheten i Laodicea, is that it was one of 3 cities that were very close to each other. det var en av 3 städer som var väldigt nära varandra. Colossae was right nearby, Kolosse var väldigt nära. and another city named Hierapolis. En annan stad som hette Erapolis. These were 3 cities that were really close to each other, Det var 3 städer som var väldigt nära varandra. but had a very specific geography. Men de hade en väldigt specifik geografi. Colossae is positioned between 2 large icy mountains. Kolosse ligger mellan 2 isiga stora berg. And from that valley there was a icy river that would come down. Och från den dalen så var det en iskall flod som flöt fram. And would flow through the city. Som flöt genom staden. And nowadays there's no ruins. It's almost completely buried. Alltså nu för tiden så finns det inga ruiner, det finns liksom ingenting kvar. So there's nothing really to see there. Det finns ingenting egentligen att se där. But over in Hierapolis, Men i Erapolis, they were known for these hot mineral springs. då var de kända för sina varma mineralkällor. And when you go to Hierapolis, even today, Och när du åker dit till Erapolis även idag, and you go and stay in a hotel, och du stannar på ett hotell där, in the basement of the hotel så i källaren på hotellet are mineral baths. så finns det såna här mineralbad. And they have big plastic black pipes De har stora svarta rör, where they're piping the hot mineral water straight out of the ground så där de verkligen kommer med det här varma mineralvattnet rakt ur marken. and it comes right into a pool in the basement of the hotel. Och vi kommer till en stor bassäng i botten på hotellet. And there's this white milky water, Och det är ett vitt mjölkliknande vatten. and it's naturally heated from underground. Och det har en naturlig hetta
ifrån marken. And so you can still go and you can get into these mineral baths. Så du kan fortfarande åka dit och få ett sånt bad. And it's been famous for these mineral baths for 2,000 years. Och det var känt för de här mineralbaden i 2000 år. So you have hot and you have cold. Så du har varmt och du har kallt. But downstream from these two cities is Laodicea. Men en bit därifrån, längs floden, där ligger Laodicea. And the hot mineral water would turn lukewarm. Och det varma mineralvattnet blev ljummet. And the cold, icy mountain water would turn lukewarm. Och det kalla, isiga vattnet från bergen blev då ljummet. So in Laodicea, they had a problem. Så i Laodicea hade de ett problem. Lukewarm water Ljummet vatten that smells like minerals. som luktar mineral. And all the piping would get filled with calcification. Och det var en massa kalksamlingar i alla deras rör. It's kind of strange to think they had piping then. Det är konstigt att tänka sig att de hade rör på den tiden. Now, if you went to Laodicea 15 years ago, Om du åkte till Laodicea för 15 år sedan, you would have seen a grass field and a few rocks. då skulle du bara se ett gräsfält och några klippor. But in the last 30 years, they've dug down about 30 feet. Men under de sista 30 åren så har de bara grävt ner 30 feet, 10 meter. And they have unearthed the whole city. Så de har liksom tagit bort jorden från hela, grävt fram hela stan. So we went to the pump station, Och vi gick till pumpstationen. and here you have these orange clay pipes. Och då har du de här orangea lerrören. And there's about 50 of them that went out in different Det directions var ungefär 50 av dem som gick ut i olika riktningar. and would supply this water all over the city. Som liksom gav det här vattnet över hela staden. Except that they're almost completely clogged with the minerals. Men det är bara det att de är nästan igengrodda med de här mineralerna. So there's a real problem in that city. Så det var ett verkligt stort problem i den staden. So here's what the Lord's saying to John in this letter. Så det här är vad Gud säger till Johannes i det här brevet. He says, I wish that you were cold or hot. Han säger först, jag önskar att du var antingen kall eller varm. And he compares their spiritual condition to the natural elements. Och han jämför då deras andliga tillstånd med de naturliga elementen. So in Colossae, their spiritual condition would be Och i Kolosser så var deras andliga tillstånd a cool, refreshing drink of life. en kall dryck av liv, uppfriskande. Because this is a dry desert climate. För det är ett torrt ökenklimat där. Or he says, I wish that you spiritually Eller så säger han, jag önskar att ni andligen were like the hot mineral baths var som de här varma mineralbaden that bring healing to your body som ger helande till era kropp. and peace and relaxation. Och frid och avslappning. But no, Laodiceans, Men inga från Laodicea. you've ended up like your stinky water. Men ni från Laodicea, ni har blivit som det här illaluktande vattnet. Your spiritual condition is like your lukewarm city water. Ert andliga tillstånd är ungefär som ert ljumna, äckliga vatten. I would rather that you were a cool, refreshing drink of life. Jag skulle hellre vilja att det var en kall, uppfriskande dryck för livet. Or a hot mineral bath. Eller ett varmt mineralbad. See, the way we've been reading it Det sätt som vi har läst det på. is that God would rather have you be an atheist Det är som att Gud skulle hellre vilja att du var ateist. than a lukewarm Christian. Eller en ljummen kristen. That is a brutal level of
guilt. Och det gör ju att man får en enorm skuld. The weight of legalism and shame that gets dumped on people. Den här tyngden av legalism och tyngd på människor. And it has nothing to do with what John is writing to us. Det har ingenting att göra med det som Johannes skriver till oss om. That isn't what Jesus is saying. Det är inte vad Jesus säger. So I bring out the history in that book. Så jag tar fram historien i den boken. If you didn't get a copy of Understanding the Whole Bible, Om du inte har fått en vilja av att förstå hela Bibeln, New Covenant Revolution det handlar om nya förbundets revolution. is the one that covers the same material. Den täcker samma material. But what I did in that book for you Men vad jag har gjort i den boken för dig, is that I made the language more simplified. jag gjorde språket lite enklare. I took out the diagrams Jag tog bort diagrammen. and I wrote it in a way for non-theologians, Jag skrev det för icke-teologer. or as I call it, normal people. Vanliga människor. So that one is similar content about the covenants, but for normal people. Det handlar om ungefär samma sak om förbundet, men för normala människor. There's two other ones. There's Eyes of Honor, which is an identity book. It's not just for men. Och en bok som handlar om Eyes of Honor, ögon som hedrar, och det är inte bara en bok för män. I have more ladies that email me and have read this than men. Jag har fler kvinnor som mejlar mig som har läst den än vad det är män som gör det. And then Equipping the Equippers, Och den som heter Att utrusta de som utrustar. which is a book about apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers. Det är en bok som handlar om apostlar, profeter, lärare, evangelister och Which I believe that the Lord is really focused on right now. det är det som jag verkligen fokuserar på just nu. This is something that the younger generation, we need to grab a hold of. Det är någonting som vi i den yngre generationen verkligen behöver få tag på. Because there's an older generation of apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers that are going into retirement. För det finns en äldre generation av apostlar, lärare, profeter, evangelister och allt det här som håller på att bli pensionerade nu. And the next batch of leaders needs to step up. Och nästa ledarskap behöver ta ett steg fram här. Yeah. Will you turn with me to Matthew chapter 21? Det går med mig till Matteus 21. Matthew chapter 21, verse 33. Matteus 21:33. Listen to another parable. There was a landowner who owned... I'll go ahead and read the whole passage. There was a landowner who planted a vineyard. He put a wall around it, dug a wine press in it, and built a watchtower. Then he rented the vineyard to some farmers and moved to another place. When the harvest time approached, he sent his servants to the tenants to collect his fruit. The tenants seized his servants. They beat one, killed another, and stoned a third. Then he sent other servants to them, more than the first time, and the tenants treated them the same way. Last of all, he sent his son to them. They will respect my son, he said. But when the tenants saw the son, they said to each other, "This is the heir. Come, let's kill him and take his inheritance." So they took him and threw him out of the vineyard and killed him. Therefore, when the owner of the vineyard comes, what will he do to those tenants?
Now Jesus asks this question. He tells the parable, then he asks the question. Now you go ahead and catch up here. Ja, just det. Jesus berättar alltså en liknelse och sen på slutet ställer han en fråga. Vers 33. Lyssna nu till en annan liknelse. En jordägare planterade en vingård, satte stängsel runt den, byggde ut ett prästgård och byggde upp ett vakttorn. Därefter arrenderade han ut den och reste bort. När skördetiden närmade sig skickade han sina tjänare till arrendatorerna för att hämta den del av skörden som han skulle ha. Arrendatorerna grep tjänarna och pryglade dem. Den ene dödade den andra och stenade den tredje. Då skickade han dit ännu fler tjänare än första gången och de gjorde likadant med dem. Till sist skickade han sin son. Han sa: min son kommer de ha respekt för. Men när arrendatorerna fick se sonen sa de till varandra: här har vi arvtagaren, kom så dödar vi honom och får hans arv. De tog fast honom, släpade ut honom ur vingården och slog ihjäl honom. När nu vingårdens ägare kommer, vad gör han då med dessa arrendatorer? So in verse 40, he now asks his audience a question. Nu i vers 40 så frågar han sin publik en fråga. And in verse 41, they answer the question. I vers 41 så svarar de på frågan. So here the Pharisees are answering. Så här svarar fariseerna. He will bring those wretches to a wretched end, they replied. Han lönar ont med ont och tar död på dem. And he will rent the vineyard to other tenants who will give him his share of the crop at harvest time. Och vingården arrenderar han ut till andra som ger honom hans del av skörden i rätt tid. Jesus said to them, have you never read in the scriptures, the stone the builders rejected has become the chief cornerstone. The Lord has done this, and it is marvelous in our eyes. Therefore I tell you that the kingdom of God will be taken away from you and given to a people who will produce its fruit. Anyone who falls on this stone will be broken to pieces. Anyone on whom it falls will be crushed. Jesus sade: har ni aldrig läst vad som står i skriften? Stenen som husbyggarna ratade har blivit en hörnsten. Herren har gjort den till detta, och underbar är den i våra ögon. Därför säger jag er att Guds rike ska tas ifrån er och ges åt ett folk hos vilket det kan bära frukt. Den som faller på denna sten blir sönderslagen, och den som stenen faller på blir krossad. When the chief priests and the Pharisees heard Jesus' parables, they knew he was talking about them. När översteprästerna och fariseerna hörde hans liknelse förstod de att det var dem han talade om. This is the beginning of a very intense conversation. Det här är början på en väldigt intensiv konversation. Jesus is referencing out of Isaiah Jesus refererar till Jesaja, this parable of the vineyard. den här liknelsen om vingården. In Isaiah, he gives leadership of Israel to the shepherds and the spiritual teachers. I Jesaja så ger han ledarskapet för And he refers to them as taking care of a vineyard. han talar om ledarskapet som några som tar hand om en vingård. So now, hundreds of years later, Jesus shows up and starts talking about a vineyard. Och nu, hundratals år senare, så dyker Jesus upp och börjar prata om en vingård. And basically says, you failed. Och så säger han alltså, ni har misslyckats. I gave you a vineyard, Jag gav er en vingård, and you've been terrible keepers of the vineyard. och ni har varit fruktansvärt dåliga på att ta hand om den här vingården. And he sent you servants or prophets over the years, Han har sänt tjänare eller profeter under åren, and you've rejected them. och ni har förkastat dem. And now he sent you his son, Och nu har han sänt er sin son, and you're going to kill him. och ni kommer döda honom.
what do you think God's going to do to you? Vad tror ni Gud kommer göra med er? He'll bring those wretches to a wretched end. Då säger de att han kommer att ta död på de här onda. They declare their own judgment, De uttalar sin egen dom. and then they realize he's talking about them. Han talar om oss. And then it gets worse, Och så blir det ännu värre. because Jesus keeps talking. För Jesus fortsätter att tala. So now in chapter 22, Så i kapitel 22. Jesus spoke to them again in parables, saying, "The kingdom of heaven is like a king who prepared a wedding banquet for his son. He sent his servants to those who had been invited to the banquet to tell them to come, but they refused to come. Then he sent some more servants and said, 'Tell those who've been invited that I have prepared my dinner. My oxen and fattened calf have been butchered and everything is ready. Come to the wedding banquet.' But they paid no attention and went off, one to his field, another to his business. The rest seized his servants, mistreated them, and killed them. The king was enraged. He sent his army and destroyed those murderers and burned their city." Än en gång talade Jesus till dem i liknelse. Men himmelriket är som en kung håller bröllop för sin son. Han skickar ut sina tjänare för att kalla dem inbjudna till bröllopet, men de ville inte komma. Så skickade han ut andra tjänare och lät dem säga till de inbjudna: "Jag har ordnat för måltiden, mina oxar och gödkalvar är slaktade och allt är färdigt. Kom till bröllopet." Men de brydde sig inte om det. En gick bort till sina åkrar och en till sina affärer. De andra tog fast tjänaren, skymfade dem och slog ihjäl dem. Då greps kungen av vrede, skickade ut sina soldater, lät döda mördarna och bränna ner deras stad. It's a very intense conversation here. En väldigt intensiv konversation här. Now, he goes into some debates back and forth with the teachers of the law. Han börjar debattera lite fram och tillbaka med de här laglärda. And then Jesus picks up the conversation again Och så plockar han upp konversationen igen in chapter 23, i kapitel 23. and he attacks them Och viciously. då attackerar han dem våldsamt. This is where he goes into, "Woe to you, Pharisees and hypocrites." Då säger han: "Vi är skriftlärda och fariséer, hycklare." He calls them snakes, Han kallar dem ormar, an empty grave, tomma gravar, a blind guide. en blind guide. He just is on full attack mode. Han är verkligen inne i attack. If you thought flipping the tables was intense, Ja, ni tänker det här att han vände på alla borden kastade omkull borden in i templet, så att det var intensivt. this is a whole different level. Det här är en helt annan nivå. So we'll pick up in verse 33. Vi går till vers 33. "You snakes, you brood of vipers, how will you escape being condemned to hell?" He's saying this to the Pharisee leaders. Ni ormar, huggormstyger, hur ska ni kunna undgå att dömas till helvetet? Det här säger han till de fariseiska ledarna. "I am sending you prophets and sages and teachers, and some of them you will kill and crucify, others you will flog in your synagogue and pursue from town to town." Därför ska jag sända er profeter, visa män och skriftlärare. Somliga av dem kommer ni döda och korsfästa. Andra kommer ni att piska era synagoger och jaga från stad till stad. "And so upon you will come all the righteous blood that has been shed on the earth, from the blood of righteous Abel to the blood of Zachariah, son of Bechariah, whom you murdered between the temple and the altar." Så ska allt rättfärdigt blod som utgjuts här på jorden komma över er. Allt ifrån den rättfärdiga Abels blod till blodet från Zakaria, Berekias son, som ni mördade mellan templet och altaret. "Truly, I tell you, all this will come upon this generation. Sannoliken, allt samman ska detta
eller denna generation får svara för. So Jesus has the parable of the vineyard, Jesus har alltså liknelsen om vingården. then the story of the wedding. Och sen har han berättelsen om bröllopet. He says that the king was enraged and sent his armies to destroy the city and burn it to the ground. Han säger det att kungen blev alldeles rasande, skickade sin armé och brände den till grunden, staden. Chapter 23, he attacks them for the whole chapter. Och genom hela kapitel 23 så attackerar han dem. And chapter 24 Och kapitel 24 begins with Jesus walking out of the temple, börjar med att Jesus lämnar templet. leaving this intense conversation. Han lämnar den här intensiva konversationen. Jesus left the temple and was walking away when his disciples came up to him to call his attention to its buildings. Do you see all these things? He asked. Truly I tell you, not one stone here will be left on another. Every one will be thrown down. När Jesus lämnade templet och var på väg därifrån kom hans lärjungar fram till honom och pekade på tempelbyggnaderna. Då sa han till dem: se på allt detta. Sannerligen, här kommer inte att lämnas sten på sten. Allt ska brytas ner. Remind me of your first name. Richard. Oh, okay, I thought it was. But Richard, can I use you for a moment? Would you just stand here with me? We're going to imagine that Richard is one of the 12 disciples for a moment. Vi ska låtsas att Rickard är en av 12 lärjungar. Now he's wandered around in the wilderness with me for 3.5 years. Han har vandrat runt med mig i öknen i 3,5 år. And he's heard me say that you should drink my blood and eat my flesh. Han har hört mig säga att du ska dricka mitt blod och äta mitt kött. And he's heard me, he's seen me walk on water, Han har sett att jag har gått på vatten, multiply food, att jag har gjort multiplicerat mat, heal the sick, helat sjuka, say things that were really mysterious and weird. sagt saker som verkligen var konstiga och mystiska. And you know, there was that one day when I flipped all those tables over. Ja, du kommer ihåg det var en då när jag bara kastade runt de här borden. Jesus is having a freak out. Ja, jag tänkte Jesus, han har frikat ut här. But today is probably the most terrifying day you've ever been with me. Men idag är antagligen den mest fruktansvärda dagen du har varit med mig. If you didn't pick up, I'm pretending to be Jesus right Om du now. inte har fattat det så låtsas jag att jag är Jesus nu. Pretending. Nej, låtsas. So I start with this parable of the vineyard. Jag börjar alltså med den här liknelsen om vingården. And I take this Isaiah prophecy Och så tar jag den här profetian från Jesaja. and I tell them they've miserably failed. Och talar om för dem hur de har verkligen på all sätt misslyckats. And I predict my death, Och så förutsäger jag min död. which that's a little freaky for you. Det är lite skrämmande för dig. And then I make the Pharisees declare their own judgment. Och sen får jag fariseerna att uttala sin egen dom. And then I get into this wedding parable. Och så pratar jag om den här liknelsen om bröllopet. And I talk about the father getting enraged Och jag pratar om att fadern blir rasande. and sending an army to destroy the city and burn it to the ground. Och att han ska sända en armé till staden och bränna den till grunden. And then you watch me attack the Pharisees in the temple. Och så ser du mig attackera fariseerna i templet. And I call them every bad word I can think of. Och jag kallar dem alla fula ord jag någonsin kan tänka på. I'm using every Jewish swear word. Jag använder alla judiska svärord. And I attack them for half an hour. Och jag håller på att attackera dem i en halvtimme. And then I say, okay, let's go for a walk, let's leave. Och så säger jag så här, kom igen nu ska vi gå en promenad. And we walk outside the temple. Och vi går utanför templet. And you say,
Jesus, what about all these buildings? Och så säger du så här, men Jesus, vad händer med alla de här byggnaderna? Now, why is Richard wondering about the buildings? Varför undrar Rickard om byggnaderna? It's a little strange, but it's because you're thinking down the road. You're thinking all these Pharisees are going to get slaughtered. Based on everything we just said, they're going to be left desolate. It's going to happen within a generation. They're all going to be gone. Men du tänker på de här, vad som skulle hända med fariseerna, att det skulle ödeläggas allt det här och att hela generationen skulle försvinna. So Richard's like, I get a new church. Så tänker han att ja, jag har fått en ny församling. Look at this gorgeous temple. Ja, kolla här nu. Har jag ett nytt tempel här? This is going to be our Det temple. kommer ju bli våra tempel. What about the buildings, Jesus? Men vad händer med byggnaderna, Do we Jesus? get to keep the building? Kan vi behålla byggnaden? Sorry, Richard. Not one stone left on top of another. Ja, men jag är ledsen, Rickard. Inte en enda sten kommer att ligga på den andra. That's disappointing. Sorry. Ja, det är lite nedslående. All right, I'll let you go. Thank you. Thank you. So now, even the temple is going to be destroyed. Så nu kommer även templet bli förstört. They don't get to inherit the buildings. De kommer inte ärva byggnaderna. And we pick up in verse 3. Vi tittar på 24 och 3. As Jesus was sitting on the Mount of Olives, När Jesus satt på Olivberget, which is a small hill just outside the temple. som är ett litet berg, bara precis utanför templet. So they walk out of the temple. De går ut genom templet The disciples ask about the buildings. och lärjungarna frågar om byggnaderna. He says, nope, no buildings. Och så säger han nej, inga byggnader. They walk a little bit further. Så går de lite längre, They go up a little hill, går upp för en liten höjd and they sit down. och så sätter de sig ner. And on that little hill, they're overlooking the temple. Och från den här lilla höjden så ser de templet. And that's where the rest of this conversation happens. Och det är här resten av den här konversationen. The disciples came to him privately and said, tell us, when will this happen? What will be the sign of your coming and of the end of the age? Och då kommer, när lärjungarna var ensamma med honom, kom de fram till honom och sa, säg oss när det här ska hända och vad blir tecknet för tidens slut och din återkomst? When will this happen? När kommer detta att hända? Are they asking him about the end of planet Earth? Pratar de med honom om änden på hela planeten jorden? They're asking about the temple. De frågar om templet. They're asking about the Pharisees. De pratar om fariseerna. All the judgment that was just declared. All den här domen som han just har uttalat. When will this happen? När kommer detta att hända? Do you see it? Ser ni det? Then the second question, Andra frågan. and what will be the sign of your coming? Och vad kommer tecknet vara för din återkomst? Now are they changing the topic? Ändrar de nu ämnet? Are they asking him, when will your second coming be? Undrar de när kommer din andra återkomst att vara? That's how a lot of us read it. Det är så många av oss läser det. What will be the sign of your second coming? Vad kommer tecknet vara för din andra återkomst? But they didn't even know he was going to leave. Men de visste ju inte ens att han skulle lämna dem. They don't understand second coming. De förstår inte det här med återkomst. It's an impossible question. Det är en omöjlig fråga. If you go through the Old Testament, Går igenom Gamla testamentet, when it talks about God coming, när det står att Gud kommer, it's in reference to bringing judgment. så handlar det om, då refererar det till att han kommer med dom.
What will be the sign of your coming in judgment? Vad kommer tecknet att vara på att du kommer med dom? The second question is connected to the first question. Den andra frågan hänger ihop med den första frågan. When will it happen? När kommer det hända? And what's the sign we need to be looking for? Och vad är tecknet som vi behöver leta efter? And as you start to listen to his answer, we looked at this earlier. Och när du börjar titta på hans svar, vi tittade på det här tidigare. He says, when you see the abomination, Att när ni ser då styggelsen, which is the Roman armies approaching Jerusalem, som är då de romerska arméerna som närmar sig Jerusalem, that's when you run for the hills. det är då vi springer till bergen. So he tells them what to look for. Han talar om vad de ska leta efter. Then we have a third question, Så har vi en tredje fråga. and of the end of the age. Och det handlar om tidens ände. Now, does your translation say end of the world? Står det i er översättning världens ände? How many of you have a translation that says end of the world? Hur många av er har en översättning som heter, Two. det står slutet på världen? So which translations say end of the world? Norwegian. Okay. Polish one as well. Vilka 24 verse 3. End of the... översättningar är det som säger världens ände? Det är What's your translation back there? Finnish. Okay, so Norwegian, Finnish, Polish. Wow, so the Swedish got it right on this one. Svenskarna fick rätt på det här. Come on, yeah, got one right. What happened in the 1611 King James translation is that used the word world instead of age. Vad som hände i King James version av Bibeln, det var 1611, de använde ordet värld istället för tidsålder eller tid. Now there's a big difference between age and world. En väldigt stor skillnad mellan värld och tidsålder. It's not an honest translation. Det är ingen ärlig översättning. So in Greek you have two different words. På grekiska har det två ord. There's the Greek word aeon, which is A-I-O-N. Och du har det grekiska ordet eon, som är A-I-O-N. Sort of. It's a Greek word. It's not eon, but it's Det är close. ungefär. Ja. So you have this Greek word, Du har det här grekiska ordet. and it's translated, it should be translated age or time period. Det skulle översättas som tidsålder eller en period i tiden. But the other option Men den andra möjligheten is the Greek word cosmos. är det här ordet, grekiska ordet kosmos. And that's what's translated world. Och det är det ordet som man översätter med ordet värld. So when it says in the book of Revelation När det står i Uppenbarelseboken that he's the lamb slain before the foundation of the world, att han är lammet som blev slaktat innan världens grund var lagd. that word is cosmos. Det ordet är kosmos. It's the planet Earth. Det handlar om jorden, planeten jorden. But when it says here, end of the age, Och när det står här då att vid tidens slut, it's the Greek word aeon. så är det grekiska ordet aion. Aeon should never be translated as world. Och det här ordet aion ska aldrig översättas som värld. So there's some distortion that's happened in our translation. Det är felaktigheter som kommer i våra översättningar. Because the end of a time period is very different than the end of the planet. För slutet på en tidsålder eller en tidsperiod är väldigt annorlunda mot slutet på hela planeten. We talked about this phrase, age, last night. Vi talade om den här
frasen om tidsålder igår. and how there were times in the New Testament that it would say, För det fanns tider i Nya Testamentet där man skulle säga neither in this age nor the age to come. inte i den här tidsåldern eller i tidsåldrarna som kommer. The Jewish mind had two ages. Judiska sinnet hade alltså två tidsåldrar. The Mosaic covenant age Det här mosaiska förbundstidsåldern and the coming age of the Messiah and the kingdom. och den kommande tidsåldern med Messias och Gudsriket. So when Jesus predicts the destruction of the temple and the Pharisees, Och när Jesus förutsäger templets förstörelse och fariséerna, the disciples ask, when will the age end? och då undrar lärjungarna, när slutar den här tidsåldern? Because that would be the destruction of the Mosaic age. För det skulle ju vara förstörelsen av den mosaiska tidsåldern. So when will this happen? När händer detta? What's the sign that we're looking for? Vad är det tecknet som vi letar efter? And when will this age end? Och när slutar den här tidsåldern? They're not asking about the second coming. De frågar inte om andra tillkommelsen. They're not asking about the end of the world. De pratar inte om världens ände. They didn't suddenly sit down on the little hill De sitter inte plötsligt på ett litet berg and say, okay, Jesus, let's talk about eschatology. och säger så här: Åh Jesus, vi kan prata lite eskatologi. I know you're kind of upset right now, Jag vet att du är lite upprörd just nu. but we have these burning theological questions, Men vi har de här brännande teologiska frågorna unrelated to anything you've said som inte today. hänger ihop med någonting av det andra du har sagt. So now Jesus is going to begin to answer these questions. Så nu ska Jesus börja besvara de här frågorna. And he starts by giving them some things to be watching for. Och han börjar med att säga några saker som de ska se efter. So verse 4, Vers 4. Jesus answered, watch out that no one deceives you, for many will come in my name, claiming, I am the Messiah, and will deceive many. Jesus säger så här: se upp att ingen bedrar er. Många kommer att uppträda under mitt namn och säga, jag är Messias, och de ska bedra många. Josephus records for us Josefus beskriver för oss that there was at least 120 people who claimed to be Jesus. att det var minst 120 personer som påstod sig vara Jesus. See, nowadays, if you claim to be Jesus, Och om du nu skulle säga idag att du är Jesus, you're going to end up in a room with very soft walls då kommer du hamna i ett rum med väldigt mjuka väggar and a jacket where you hug yourself och en jacka där du liksom kramar dig själv and a lot of expensive medication. och en massa dyrbar medicin. But if you show up in the first century Men om du kom under första århundradet and there are people claiming that Jesus came back to life, och det finns människor som alltså påstod att Jesus kom tillbaka till livet, and you can show up and say, I am Jesus, då skulle du liksom komma där och säga, jag är Jesus. that's a great time to pretend to be Jesus. Det var en bra tid att påstå sig vara Jesus. So there's 120 of these. Det fanns alltså 120 sådana här. That's a problem. Det är ett problem. You will hear of wars and rumors of wars, but see to it that you're not alarmed. Such things must happen, but the end is still to come. Nation will rise against nation and kingdom against kingdom. Ni kommer att få höra stridslarm och krigsrykten. Se till att inte låta skrämma er. Sånt måste hända, men det är ännu inte slutet. Folket ska resa sig mot folk och rike mot rike. Now, whenever a war gets put on the news, När helst man får höra om ett krig i nyheterna, which is a lot if you're American. och det är väldigt mycket sånt om du är amerikan. Sorry, everyone. Jag är ledsen för det. What happens is we start to think, oh, this verse is being fulfilled. Tänker vi så här, aha, den här versen håller på att uppfyllas.
And people say, wars, and rumors of wars. Och då säger man så här, krig och rykten om krig. But there are always wars. Men det är alltid krig. How is this a good sign? Hur är det ett bra tecken? It seems like a sloppy sign. Det är lite så här, halvdant tecken. Except for this time period in history. Utom för den här tidsperioden. When Jesus says this, När Jesus säger det här, is a time in history called the Pax Romana, då är det den tiden i historien som heter Pax Romana, the Roman peace. den romerska freden. Now, it wasn't all flowers and sunshine, Det var inte bara blommor och solsken. but the Roman Empire had so crushed all of its enemies Men romarriket hade så totalt krossat alla sina fiender. that there were no wars. Det fanns inga krig. They dominated the world in their day. De dominerade världen på sin tid. It wasn't until close to 70 AD Det var inte för nära 70 efter Kristus that rebellions began to break out, som det här upproret började liksom hända. and little wars and rumors of wars. Och då blev det små krig och rykten om krig. So now the Pax Romana is starting to fragment. Och nu börjar liksom det här Pax Romana och upplösas. So this was actually a good sign when Jesus used it. Så det här var faktiskt ett bra tecken på den tiden då Jesus använde det. Then it says there will be famines and earthquakes in various places. All these are the beginning of birth pains. Och det står där att det ska bli hungersnöd och jordbävning på den ena platsen efter den andra. Allt det här är början på födslovärkarna. We see in the book of Acts, Vi ser i Apostlagärningarna Agabus gets up and predicts a famine. att Agabus reser sig upp och han förutsäger en svält. He says Hungersnöd. it's going to be so terrible of a famine for those who are in Jerusalem. Och det kommer vara en sån fruktansvärd hungersnöd för oss som är i Jerusalem. And we read of Paul and Barnabas raising up an offering. Och vi läser om Paulus och Barnabas att de ser till att det blir samla ihop medel för dem. And this is mentioned a lot in 1st and 2nd Och det Corinthians. står en massa om det här i första och andra Korinthierbrevet. How they gathered up money from lots of other places to send to the Jerusalem famine. Hur de samlade ihop pengar från en massa andra platser för att skicka till den här hungersnöden som var i Jerusalem. So the famines broke out. Så då bröt alltså hungersnöderna ut. It also mentions earthquakes. Det står också nämnt här om jordbävning. So we know that on the day Jesus dies, there's an earthquake. Vi vet att den dagen Jesus dör så är det en jordbävning. At the moment he dies, there's an earthquake. Det ögonblicket när han dör så är det en jordbävning. Then 3 days later, at the grave, Och 3 dagar senare vid graven there's an earthquake. så är det en jordbävning. Then in Acts chapter 4, Och i Apostlagärningarna 4 they are praying for greater boldness in the Holy Spirit. så ber de om större mod och frimodighet i den helige Ande. And it says the whole building is shaken. Det står där att hela byggnaden skakade. And then we have Peter, who's in the jail, Och sen har vi Petrus som är i fängelse. and there's an earthquake. Och så är det en jordbävning. And Paul, who's in a jail, Och Paulus som är i fängelse. and there's an earthquake. Så är det en jordbävning. There's a lot of earthquakes. Massa jordbävningar. And that's just in a few years. Och det är bara på några få år. But when you go back to the Roman historians, Och när du går tillbaka till de romerska historikerna. and they write about that time Och period, när de skriver om den här tidsperioden. one of them described it that the earthquakes were non-stop. En av dem beskriver att jordbävningar var non-stop. He said it was like they lived in fear of the earth shaking every day. Han säger det att de levde i fruktan för de här jorden skulle skaka varje dag. So this prediction is happening. Så den här förutsägelsen händer. Then verse 9. Vers 9. Then you will be handed over to be persecuted and put to death,
and you will be hated by all nations because of me. And at that time, many will turn away from the faith and will betray and hate each other. And many false prophets will appear and deceive many people. Because of the increase of wickedness, the love of many will grow cold. But the one who stands firm to the end will be saved. Då ska man utelämna er till att plågas och dödas, och allt folk ska hata er för mitt namns skull. Då ska många komma på fall och ange varandra och hata varandra. Många falska profeter ska framträda och bedra många. Genom att laglösheten tilltar kommer kärleken att kallna hos de flesta, men den som håller ut till slutet ska bli räddad. So here, now they're hated by all the nations. Nu hatas de alltså av alla nationer. Not just hated by the temple rulers. Inte bara av de som regerar i templet. Now, they were hated by the temple rulers already. De var ju redan hatade av. But under Nero's last 3.5 years, Men under Neros sista 3,5 år he began a war against Christianity. så började han ett krig mot kristenheten. They suspect that he lit Rome on fire, De tror att han satte Rom i brand, which burned a third of Rome, som brände ner en tredjedel av Rom. and then he blamed the Christians Och sen så skyllde han på de kristna and said they did it. och sa att det var de som gjorde det. So he released this great persecution against Christianity. Så han gjorde så att det blev en sån stor förföljelse mot kristna. An interesting fact Ett intressant faktum is that throughout the book of Acts, we see Paul trying to get to Rome. så ser vi att Paulus försöker komma till Rom. Over and over, he's appealing to go before Caesar. Och om igen så ansökte han om att få komma inför Caesar. This would have been Nero. Det skulle vara Nero. And Nero started reigning at 17 years old Och Nero han började med när han var 17 år gammal. and committed suicide at 31 years old. Och dog när han var 31 år. Han tog livet av sig. So Paul is trying to get to him around his late 20s. Så Paulus försöker komma till honom i slutet på när han är närmare 30. I think we get a picture of Paul's heart. Jag tror att vi får en bild av Paulus hjärta. See, Paul used to persecute Christians. Paulus brukade ju förfölja kristna. And he sees something in Nero. Han ser någonting hos Nero. And he has this thing in his heart Han har den där grejen i sitt hjärta. that says, just get me in front of him. Låt mig bara få komma inför honom. There's actually the end of one of his letters, Paul says, I slutet på ett av sina brev säger Paulus: that greet the brothers and sisters hälsa bröderna och systrarna that are the members of God's household som är medlemmar i Guds hushåll and also in the household of Caesar. och också i Caesars hushåll. So there were already some believers in Nero's family. Så det fanns redan några troende i Neros familj. So Paul is just gotta get there. Paulus han är bara såhär, jag måste dit. It doesn't relate to eschatology, Det har inget att göra med eskatologi. but it's a beautiful thing to see. Det är någonting som är fantastiskt att se. So at this point, the persecution is coming from Rome. Så vid den här punkten så kommer alltså förföljelsen från Rom. And when we see the word nations in our translation, Och när vi ser då ordet nationer i våra översättningar, the original word is ethnos, och i den ursprungliga ordet så är det etnos. which is where we get ethnicity. Det är därifrån vi får etnicitet. He's not saying every country in the world. Han säger inte varje land i världen. He's saying all the people. Han säger alla människorna, So alla folk.
the Roman Empire made up all these different ethnicities. Alltså romarriket som utgjordes av alla de här olika etniciteterna. It mentions again false prophets. Han nämner igen falska profeter. And there's not only the ones pretending to be Jesus, Och det är inte bara de som låtsas att de är Jesus. but there are other false prophets. Det finns också andra falska profeter. You remember when Paul was imprisoned? Vi kommer ihåg det att när Paulus var i fängelse. And it was right before they were going to beat him. Det var precis innan de skulle slå honom. And he says, I'm a Roman citizen. Så sa han, jag är en romersk medborgare. The centurion actually says to him, Huvudmannen säger till honom, are you Simon the Egyptian? är du Simon Egyptien? Simon the Egyptian was a well-known person in the first century Simon av Egypten, han var en känd person who was leading a small army som ledde en liten armé. and was a false prophet. Och han var en falsk profet. They believed he had supernatural powers, De trodde att han hade övernaturliga krafter, as similar to John Levi. liknande John Levi. So there's a whole bunch of these military false prophets. Det finns en hel hög av de här militärerna som är falska profeter. Verse 13, Vers 13. those who stand firm to the end will be saved. De som håller ut till slutet ska bli räddade. Now, if we're talking about the end of planet Earth, Vi talar alltså inte om slutet på jorden som planet. all the disciples are dead. Alla lärjungarna är döda. They did not stand firm until the end of planet Earth. Alla de är döda. De stod inte fast ända till slutet på jorden. So I guess they're not saved. Så då är de väl inte frälsta. We're not talking about the end of the planet here. Vi talar inte om slutet på planeten. He's saying if you stand firm to the end of the age, Han säger att om du står fast till slutet på tidsåldern you're going to make it through. så kommer du att klara det. When you get over to the book of Hebrews, Och det kommer in i Hebreerbrevet, it talks about those who've turned back to the law. så står det om de som hade vänt sig tillbaka till lagen. And he basically says in Hebrews, Och det han säger i Hebreerbrevet är, if you turn back to the law, om du vänder dig tillbaka till lagen, you're going to die in Jerusalem. kommer du dö i Jerusalem. So you have to stand firm in the new covenant until the end of the Mosaic age. Så du måste stå fast i det nya förbundet till slutet på den mosaiska tidsåldern. If you go back to the old system, Om du går tillbaka till det gamla systemet you will sink with the sinking ship. så kommer du att sjunka med det sjunkande skeppet. So stand firm until it's gone, until Stå the end. fast tills det är slut, tills det är borta. Now I'm actually just connecting scripture for you. Jag bara sätter ihop olika bibelställen för er. You can find most of this just by connecting scripture. Ni kan hitta det mesta av det här bara genom att föra samman olika bibelställen. Earthquakes and famines. Jordbävningar, hungersnöder. In verse 14, Vers 14. it gets a little challenging Det blir lite utmanande. because you might have heard this verse the way I did growing up. Och ni kanske har hört den här versen på det sätt som jag har hört när jag växte upp. And this gospel of the kingdom will be preached in the whole world as a testimony to all nations, and then the end will come. Budskapet om riket ska förkunnas i hela världen och bli till ett vittnesbörd för alla folk. Sen ska slutet komma. This is the missionary verse. Det här är missionsversen. This is the verse that says we need to support the missionaries on the field. Det är den här versen som säger att vi måste verkligen understödja missionärerna som är ute på fältet. The way I imagined it as a child Det sätt som jag tänkte mig som barn is that someday
in the Amazon jungle, En dag i Amazonas djungler they'll play the Jesus film så spelar de Jesusfilmen. for the last pygmy tribe. Så spelar de den för den sista pygméstammen. And when the last pygmy hears the gospel, Och när den sista pygmén hör evangelium, then the end will come. då kommer slutet. Everybody on the planet just has to hear the gospel presented one time. Alla på hela planeten bara behöver höra evangelium presenterat en gång. And when that magic moment happens, Och när den här magiska stunden händer, then we'll get raptured. då blir vi uppryckta. Did you have something similar in your head? Känner ni igen det här? Har ni det i era huvuden? There's a couple challenging thoughts though. Det finns några utmanande tankar här då. What if the last pygmy is watching the video, Men om det nu är så här att den sista pygmén tittar på en video, but then another pygmy is born? och så föds det en liten pygmé. Is it? Or does it have to do with the pygmy has to be a certain age, the age of accountability? Eller måste det vara så här att pygmén måste ha en speciell ålder inne så att han liksom kan räknas med och ha ett ansvar? So maybe one of them turns 5 right after the video plays. Så någon blir bara precis 5 rakt efter det att man har spelat den här videon. So where's the line, right? Var går gränsen? I do believe that we are to spread the kingdom and keep preaching the gospel. Jag tror att vi måste fortsätta utbreda riket och fortsätta predika evangelium. But I can't use this verse to motivate that. Men jag kan inte använda den här versen för att motivera det. And here's why. Det här är varför. It says in our translation, Det står i vår översättning. it will be preached in the whole world. Det står att det ska predikas i hela världen. But it doesn't say whole world. Det står inte hela världen. It's a Greek word, ukimene, Det är det grekiska ordet ökumene. and it's the same word used in Luke chapter 2, verse 1. Det är samma ord som är i Lukas 2, vers 1. Now that's part of the Christmas story. Det är ju en del av julevangeliet. It said that Caesar Augustus sent out a decree Det står att Augustus skickar ut ett påbud that a census would be taken of the whole world. att hela världen skulle skattgivas. There were no Aztecs involved in that. Do you know what an Aztec is? Aztek, jaha. Det var inga azteker med den. Nej. Probably no Swedes. Inte heller några svenskar nämnda den. The ukimene is not the whole planet. Ökumene är inte hela planeten. We talked about the whole planet earlier. Vi talade om hela planeten tidigare. That's the word cosmos. Det är ordet kosmos. He doesn't say the gospel will be preached to the cosmos. Det står inte att evangeliet ska förkunnas till kosmos. He says the whole ukimene will receive the gospel. Det står att hela ökumene kommer att ta emot evangeliet. Now, ukimene is translated better as the civilized world. Och ökumene översätts bättre som den civiliserade världen. So to be more accurate, it would be the whole Roman Empire, Och för att vara mer precisa så skulle det alltså vara hela romarriket. which is also what received the census. Som också fick skatter. So we also have evidence in Paul's letters Och vi har ytterligare bevis i Paulus brev that he believed att han trodde that they had reached the whole Roman Empire. att de hade nått hela romerska riket. In Romans chapter 1 verse 8, I Romarbrevet 1:8
He says, I thank my God through Jesus Christ for all of you because your faith is being reported all over the world. Och så här, jag tackar alltså min Gud genom Jesus Kristus för er alla, därför att man i hela världen talar om er tro. And the word he uses is actually cosmos. Och det ordet han använder här är faktiskt kosmos. So he's really optimistic. Han är väldigt optimistisk. And he says in Romans 10, verse 18, Och i Romarbrevet 10, vers 18, and he's quoting from the Old Testament, och där citerar han Gamla testamentet. but I ask, did they not hear? Of course they did. Their voice has gone out into all the earth, their words to the ends of the world. Men då frågar jag, kanske har de aldrig hört den? Visst har de det. Över hela jorden nådde deras röst till världens ändar, deras ord. So Paul really seems to believe that they have gone out to the whole world. Så Paulus verkar verkligen tro att de har nått ut till hela världen. He says it even clearer in Colossians chapter 1. Och han säger det ännu tydligare i Kolosserbrevet 1, In verse 6, vers 6. he says, in the same way, the gospel is bearing fruit and growing throughout the whole world, just as it has been doing among you since the day you heard it and truly understood God's grace. Evangeliet som har nått fram till er, liksom det bär frukt och växer till i hela världen. Så har det gjort hos er ända sedan dagen då ni först hörde och fick kunskap om Guds nåd sådan den verkligen är. The gospel is bearing fruit and growing throughout the whole world. Evangeliet bär frukt och växer till i hela världen. And the word he says here is cosmos. Och det ordet världen här är kosmos. And he says it one more time Han säger det en gång till in verse 23. i vers 3. This is the gospel that you have heard and that has been proclaimed to every creature under heaven, and of which I, Paul, have become a servant. Och ni håller fast vid er tro och en stadig grund och inte viker från det hopp ni har fått höra om i evangeliet som har förkunnats för allt skapat under himlen och vars tjänare jag, Paulus, har blivit. So Jesus says in Matthew 24, verse 14, Så Jesus säger i Matteus 24 och 14 and this gospel of the kingdom att det här evangeliet om riket will be preached throughout the Roman Empire ska predikas över hela romerska riket as a testimony to all ethnicities, och bli ett vittnesbörd för alla folk, etniciteter. and then the end will come. Sen ska slutet komma. And Paul says Och Paulus säger in 4 different passages, på 4 olika ställen the gospel has gone out att evangelium har gått ut to the whole cosmos till hela kosmos and is bearing fruit everywhere. och bär frukt överallt. The spread of Christianity in that first 40 years Spridningen på kristendomen de första 40 åren was throughout the entire Roman Empire var över hela romerska riket and farther. och ännu längre bort. We know of Thomas, who went all the way over to India, Vi vet att Thomas åkte ända bort till Indien. and there were other apostles that went down into Africa, such as into Ethiopia. Och vi vet att det fanns andra apostlar som åkte ner till Afrika och som ner till Etiopien. And that was all before 70 AD. Men det var allt innan 70 före Kristus, efter Kristus. So this was extreme growth. Så det var en extrem tillväxt. Then verse 15. Vers 15. So when you see standing in the holy place the abomination that causes desolation spoken of through the prophet Daniel, let the reader understand. När ni ser den vanhelgade skändligheten som profeten Daniel har talat om, stå på helig plats och den som läser fattar rätt.
Now we covered this one earlier, so you understand that already. Vi pratade om den här innan, så den förstår ni redan. Then let those who are in Judea flee to the mountains. Då måste de som bor i Judeen fly upp i bergen. Let no one on the housetop go down to take anything out of the house. Den som är på taket ska inte gå ner och hämta vad man har i huset. Let no one in the field go back to get their cloak. Och den som är ute på åkern ska inte vända tillbaka och hämta sin mantel. How dreadful it will be in those days for pregnant women and nursing mothers. Vi är de som väntar barn och ammar i den tiden. That is one verse that's very important Det är en vers som är väldigt viktig. because I've heard some of the saddest stories because of that verse. Jag har hört några sådana ledsamma historier på grund av den berättelsen, på grund av den versen. There are so many young ladies that I've met Det är så många unga kvinnor som jag har mött who are afraid to have children som är rädda för att skaffa barn because of that verse. på grund av den versen. I think that is one of the motivating verses for me Men jag tänker mig snarare att detta är en av de verserna som motiverar mig to help see young women get free att hjälpa unga kvinnor att bli fria from the fear with that verse. från fruktan över den versen. You don't have to be afraid of this verse, ladies. Du behöver inte vara rädd för den här versen, alla ni kvinnor. Some of you, I just want to see that lift off of you. Jag vill bara se hos några av er att det här bara lyfts av. There's a parallel to that verse Det finns en parallell till den versen. where Jesus says in Luke 23, Det Jesus säger i Lukas 23, verse 28, Lukas 23 och 28. it's actually, I wouldn't call it a parallel, sorry. Jag ska inte kanske kalla det parallell. This is when Jesus is walking to the cross, Det är när Jesus håller på att gå till korset. and Simon is helping carry the cross. Simon hjälper honom att bära korset. And in Luke 23, verse 28, Och i Lukas 23 och 28, Jesus turns to some women who are crying for him. Jesus vänder sig om till några kvinnor som gråter för honom. He says, "Daughters of Jerusalem, do not weep for me, weep for yourselves and for your children. Han säger till dem, Jerusalems döttrar, gråt inte för mig, gråt över er själva och era barn. For the time will come when you will say, blessed are the childless women, the wombs that have never borne, and the breasts that have never nursed. Det kommer en tid då man ska säga, saliga, de ofruktsamma, de moderliv som inte har fött, de bröst som inte har gett liv." Now, he's on his way to get crucified. Han är på väg att bli korsfäst. Don't cry for me. Gråt inte över mig. Cry for yourselves, Gråt över er själva. because you are going to go through the real problem here. Men ni kommer gå igenom det svåra problemet här. You're going to go through something horrendous. Ni kommer att gå igenom något fruktansvärt. But that's a super scary thing to hear. Det är någonting som man verkligen blir rädd av att höra. You're standing there crying for Jesus, Du står där och så gråter över Jesus. and he turns to you and says that. Så vänder han sig på dig och så säger han detta. He is not talking to women 2,000 years later. Han talar inte till kvinnor 2000 år senare. He's talking to the scared women right in front of him. Han talar till de rädda kvinnorna som är bara precis framför honom. Because he knows what's coming and they don't. För han vet vad som ska komma, men de vet inte. Now, hopefully they listen to him Han hoppas att de lyssnar till honom and escape the destruction. och försöker fly ifrån den här förödelsen. But it's important that we understand he wasn't talking to us. Men det är viktigt att vi förstår att han talade inte till oss. So back in Matthew 24, Tillbaka till Matteus 24, verse 20. vers 20. Pray that your flight will not take place in winter or on the Sabbath. Be att ni slipper fly undan under vintern eller på sabbaten. Now, in
Acts chapter 1, I Apostlagärningarna 1, in verse 12, vers 12. then the apostles returned to Jerusalem from the hill called the Mount of Olives, a Sabbath day's walk from the city. Då återvände de till Jerusalem från det berg som kallas Olivgårdsberget och som ligger bara en sabbatsväg från staden. A Sabbath day's walk. En sabbatsväg. Dagsväg. So he says to pray that it wouldn't happen on the Sabbath. Han säger ju att vi ska be att det inte händer på sabbaten. And they had a thing called the Sabbath day's walk. Och de hade en grej som kallades en sabbatsdagspromenad. Which is about 1 kilometer. Som är ungefär 1 kilometer. So if you walk more than 1 kilometer on the Sabbath, Om du gick mer än 1 kilometer på sabbaten and somebody were to report you, och någon som rapporterar dig, the temple police would show up and put you in jail då skulle liksom tempelpoliserna komma och sätta dig i fängelse. because you're violating a temple law. För att då går du emot en tempellag. So if the city is about to be destroyed, Staden håller just på att bli förstörd. and you live more than 1 kilometer from the wall, Och du bor mer än 1 kilometer från you muren. might not make it to the wall Kanske du inte ens hinner fram till muren if it's the Sabbath. om det är sabbaten. So you need to have it one of the other days of the week. Du behöver ha det på en av de andra dagarna i veckan. If you walked more than 1 kilometer, you had to sit down for 2 hours. Om du gick mer än 1 kilometer så behöver du sitta där 2 timmar. If you walked more than 1 kilometer, it was considered working on the Sabbath. Om du gick mer än 1 kilometer så ansågs det som att du arbetade på sabbaten. So you don't want to have to sit down every 2 hours when the Romans are coming. Du vill inte sitta ner varje gång det är 2 timmar när romarna är på väg. You're not even supposed to go down and get your coat. Du ska inte ens gå ner och hämta din mantel. You're not supposed to go down from the rooftop. Du ska inte ens gå ner från taket. You're supposed to go from rooftop to get out of the city. Meningen att du ska liksom hoppa från tak till tak för att komma ut ur staden. Verse 21. Vers 21. For then there will be great distress, unequaled from the beginning of the world until now, and never to be equaled again. Det ska bli ett lidande vars like inte har funnits från världens början till denna dag och inte heller kommer att finnas. We're going to say that this is the beginning of the world. Vi säger att detta är början på världen. That scribbly circle is the world. Den här lilla cirkeln här är då världen. So, never from the beginning of the world until now, Och ingen gång från världens begynnelse tills nu. and never to be equaled again. Och det kommer aldrig att ske igen. 2018. 2018. The way that he says it Det sätt han säger det på is not about the end of human history. handlar inte om slutet på mänsklighetens historia. He drops it into human history. Han placerar det mitt i den mänskliga historien. Since the beginning of the world, Från världens början and will never be equaled again. kommer aldrig att bli så igen. Now, how is this the worst thing ever? Hur kan detta vara det värsta som har hänt någonsin? We can look at other wars where more people died, Vi kan titta på andra krig när fler människor har dött. even World War II, where more Jewish people died. Även på andra världskriget när fler judiska människor dog. Now, in the destruction of Jerusalem, there was 1.1 million Jewish people that died. När Jerusalem förstördes så var det 1,1 miljoner judiska människor som dog. Which is terrible, Som är fruktansvärt. but it's not as many as World War II, with estimates of 6 million. Men det är inte så hemskt många som det var på andra världskriget. Det var 6 miljoner judar.
or many more if you factor in Stalin. Och många fler om du, if you factor in Stalin också. So how is it the worst thing that's ever happened? Hur kan detta då vara det värsta som har hänt? If we're just going by numbers, it isn't. Om det är bara antalet så är det inte det. But for the Jewish people, Men för judiska folket, from the beginning of their world från början av deras värld until 70 AD, fram till år 70 efter Kristus, what happens here is the worst thing ever. det som händer här är det värsta någonsin. They lose their temple, De förlorar sitt tempel, they lose their priests, de förlorar sina präster, they lose their ability to do animal sacrifice, de förlorar möjligheten att göra djuroffer, they lose their genealogical records, de förlorar sina de här stamtavlorna, which was very, very important to them as a culture. som var väldigt viktigt för dem som kultur. And those records would have been kept in the temple that got burned down. Men de här skrifterna med namnen, de skulle ju vara i templet och de brann upp. When you picture Judaism nowadays, Och när du då ser på judendomen nu för tiden, you are not seeing Old Testament Judaism. så ser du inte gamla testamentets judendom. In the Old Testament, they gathered around the tabernacle För i gamla testamentet så samlas de runt tabernaklet or around the temple, eller runt templet, and there was animal och sacrifice, det var offer av djur, and there was a high priest and a priesthood system. och det var en överste präst och ett prästerligt system. Judaism today, Men judendomen idag, there's no temple, inget tempel, there's no animal sacrifice, inga djuroffer, there's no high priest. ingen överste präst. They don't even call them priests. De kallas inte ens präster. Now it's rabbinical Judaism, Nu är det en rabbinsk judendom. where you gather in a little synagogue Du samlas i en liten synagoga and you gather around your local rabbi, och du samlas runt din lokala rabbin the same way that a church gathers around a local pastor. på samma sätt som en församling samlas runt en lokal pastor. It is not the same religion as in the Old Testament, Det är inte samma religion som i Gamla testamentet. because it's impossible for them to keep the religion that they had. För det är omöjligt för dem att behålla den religionen som de hade då. It moved from Mosaic Judaism Det gick från mosaisk judendom to a system known as rabbinical Judaism. till ett system som man kallar rabbinsk judendom. It's a totally different religion. En helt annan religion. And we never noticed. So that was the greatest distress that they had ever experienced. Så det här var det värsta de någonsin upplevt. And at least when they had been attacked by Babylon the first time, När de har blivit attackerade av Babylon första gången, they didn't lose their genealogical records, så tappade de inte sina skrifter eller sina... and they were able to come back and rebuild their temple. De hade möjlighet att komma tillbaka och bygga upp templet igen. But now, 1900 years later, Men 1900 år senare and they still have never got their temple back. så har de fortfarande inte fått tillbaka sitt tempel. They've never got their genealogy back. De fick inte tillbaka den här skrifterna. Even if you do the little pinprick and you mail it in with your blood for DNA testing, Även om du försöker göra ett DNA-test med ditt blod, you could find out that you're Jewish, du kan hitta att du är jude, but you can't narrow down which of the 12 tribes you are. men du kan inte visa vilken stam du tillhör. So how will you be able to prove that you are 100% Levite? Hur kan du bevisa att du är 100% levit? And if you cannot prove that, you cannot be a priest. Om du inte kan bevisa det så kan du inte vara präst. So it's impossible to reestablish that system. Så det är omöjligt att återskapa det här systemet. So this is the worst thing that had ever happened to Så them. detta är det värsta som någonsin har hänt. And nothing like it could ever happen again. Och något annat sådant kan aldrig hända igen.
because it already happened. It can't be Eftersom det har undone. hänt, så kan det inte ske igen. Let's continue. Fortsätt. Verse 22, if those days had not been cut short, no one would survive, but for the sake of the elect, those days will be shortened. Hade inte den tiden förkortats skulle ingen människa bli frälst, men för det utvalda skull kommer den tiden att förkortas. Once they broke through the wall, När de gick igenom väggen så där, they took captive 90,000 Jewish people. så tillfångatog de 90 000 judar. Now, they killed a lot more before they took them captive, De dödade många fler innan de tog dem till fånga. and many times they would have killed everybody there because it was a rebellion. Ofta så hade man dödat alla rebeller. But there was something in Titus's heart that he stopped killing them Men någonting i Titus hjärta gjorde att han slutade döda dem. and took those 90,000 and sent them out as captives. Tog 90 000 till fånga. Let's put this verse in perspective. Lägger vi den här versen i sitt rätta perspektiv. If Titus had killed all of the Jewish people in Jerusalem, Om Titus hade dödat alla judar i Jerusalem, next he would have turned to Mount Pella härnäst hade han vänt sig till berget Pela and gone after the Jewish Christians up on the mountain. och vänt sig mot de kristna på berget. But something in his heart tells him to stop. Men något i hans hjärta säger stopp. And so it says, Så det säger, if those days had not been cut short, no one would survive, but for the sake of the elect, those days will be shortened. hade inte den tiden förkortats skulle ingen människa bli frälst, men för det utvalda skull kommer den tiden att förkortas. Verse 23, at that time if anyone says to you, look, here's the Messiah, or there he is, do not believe it, for false messiahs and false prophets will appear and perform great signs and wonders and miracles to deceive, if possible, even the elect. See, I have told you ahead of time. Om någon då säger till er, här är Messias, eller där är han, så tror det inte. Falska messiasgestalter och falska profeter ska träda fram, göra stora tecken under för att om möjligt bedra även de utvalda. Jag har nu sagt det till er i förväg. We've covered the false prophets. He's giving a similar warning again here. Vi har redan talat om de falska profeterna och liknande. So if anyone tells you, there he is out in the wilderness, do not go out, or here he is in the inner rooms, do not believe it. Om de säger till er, han är i öknen så gå inte dit, eller han är i det inre rummet så tro det inte. For as lightning comes from the east is visible even in the west, so will be the coming of the Son of Man. För som blixten går ut från öster och lyser ända bort i väster, så ska det vara när Människosonen kommer. It's very easy for our brain to switch back to futurism Det är väldigt enkelt för våra hjärnor att gå tillbaka till futurism with a couple of these verses. med några av de här verserna. This one is easy to go back mentally Den här versen är enkelt att gå tillbaka mentalt and get all of our cartoon pictures of Jesus coming across the sky. och få hela våra seriefigurer om Jesus som kommer över sky. But remember, the coming is coming in judgment. Men kom ihåg att kommandet är i dom. He's saying the coming judgment is going to be visible to all. Att den kommande domen är synlig för alla. So when you see those armies coming, Så när ni ser arméerna komma, see, it's not just the Romans that are coming. det är inte bara romarna som kommer. If you remember the story of the bride and the wedding, Om ni kommer ihåg historien om bruden och bröllopet. it says that the king was enraged and sent his armies. Alltså att kungen var rasande och sände sina arméer. The king is the father. Kungen är fader. So the father is the one who is enraged at the vineyard keepers. Så fadern är den som är arg på vingårdsarbetarna. The father is the one who is upset about the wedding. Fadern är den som är arg, upprörd på grund av bröllopet. So there's a combination of both the Romans are coming to judge Jerusalem, Det är en kombination av både att romarna kommer mot Jerusalem, but Jesus is also bringing this judgment. men Jesus kommer också med domen. This is what he said in Matthew 23, Det är vad han sa i Matteus 23. that all the judgment of
from Abel to Zechariah will fall on their heads. Att allt blod från Abel till Sakarias ska falla på deras huvud. And the Jewish people actually call it on themselves at Jesus' crucifixion. Och judarna drar faktiskt ner över sig själva vid Jesu korsfästelse. Remember Pilate, he washes his hands. Paulus tvår sina händer, tvättar sina He händer. says, I'm innocent of this man's blood. Jag är oskyldig till den här mannens blod. And the Jewish people yell out, Och de judiska folket ropar ut, let his blood be on our heads and on the heads of our children. låt hans blod bli på våra huvud och på våra barns huvud. Verse 28, wherever there is a carcass, there the vultures will gather. Vers 28, där liket ligger, där samlas skammarna. So here he pictures Jerusalem as a corpse. Så här så liknar han Jerusalem som ett lik. The vulture was the sign that was carried on the Roman army's banner. Gamarna fanns som ett tecken på romarnas sköldar. Now, Jerusalem is going to be filled with corpses, Jerusalem blir fyllt med lik. and he says basically we're going to be one giant carcass. Jag säger att vi kommer bli en stor kyrkogård. And the Roman banner is going to come surround us. Och det romerska riket romarherrar kommer att omringa oss. Immediately after the distress of those days, the sun will be darkened, the moon will not give its light, and the stars will fall from the sky, the heavenly bodies will be shaken. Strax efter de dagarnas nöd ska solen förmörkas och månen inte längre ge sitt sken. Stjärnorna ska falla från himlen och himlens makter ska skakas. Now you can notice that that's actually a quote. Det här är ett citat. It probably shows you in your margin where that's from, Det ser du säkert i marginalanteckningarna. or several verses where it's from. Eller från flera verser det handlar om. Mine says Isaiah chapter 13 Min säger Jesaja kapitel 13 and Isaiah chapter 34. och Jesaja 34. But it shows up in about 7 or 8 places in the Old Testament prophets. Men det finns 7-8 gånger bland de gamla testamentets profeter. The idea of the heavens rolling up Det här att himlen öppnas and stars falling from the sky och stjärnorna faller ner was a prophetic way of declaring the destruction of a city. Det var ett profetiskt sätt att förklara en stads fallande. We see this because the Old Testament prophets, De gamla testamentets profeter, when they talk about the destruction of Edom, när de talar om Edoms förstörelse, they use the same language. så använder de samma språk. When they declare the judgment of Jerusalem under Babylon, När de talar om Jerusalems förstörelse under Babylon, they use the same language. så använder de samma språk. When they declare the judgment of Egypt, När de talar om Egyptens förstörelse, they use the same language. så använder de samma språk. It was understood as the destruction of a city. Så det här handlar om förstörelsen av en stad. If we were to read this literally, Om vi skulle läsa det bokstavligt, instead of prophetic symbolism, istället för profetisk symbolik, that's where the chapter should end. då skulle kapitlet sluta här. Because you can't have anything else after the sun is darkened and stars fall from the sky. För du kan inte ha någonting efter att solen har förmörkats och månen har slutat att ge sitt sken. That is the end of the planet. Det är planetens slut. But that's not what he's saying. Men det är inte vad han säger. He's talking about local government. Men han talar om lokala styren. You remember Joseph had a dream? Kommer ni ihåg att Josef hade en dröm? And in the dream, the sun, the moon, and the stars bowed down to him. Att solen och månen och stjärnorna böjde sig för honom. And he understood that that was his siblings, his brothers, and his parents, Och han förstod att det handlade om hans bröder och hans föräldrar. which in his family would be the government. Som i hans familj skulle vara styret. So these sun, moon, and stars have to do with a government. Så solen, månen och stjärnorna måste ju ha någonting med styre att göra. Then will appear the sign of the Son of Man in heaven. Then all the peoples of the earth will mourn when they see the Son of Man coming on the clouds of heaven
with power and great glory. And he will send out his angels with a trumpet call, and they will gather his elect from the four winds, from one end of the heavens to the other. Då ska människosonens tecken synas på himlen, och jordens alla folk ska jämra sig när de ser människosonen komma på himlens moln med stor makt och härlighet. Med stark basunljud ska han sända ut sina änglar. De ska samla hans utvalda från de 4 väderstrecken, från himlens ena ände till den andra. Now we read a phrase there, all the peoples of the earth will mourn. Det står att alla jordens folk ska jämra sig. And the word for earth is not cosmos. Och ordet för jord är inte kosmos. It's actually another word, Ett annat ord. gi. Ge. And some of your margin notes, it might say tribes of the land. I en del marginaler står det landets stammar. So if cosmos is the whole planet, Så kosmos är hela planeten. Ukimene is the Roman Empire. Gemene är romarriket. Gi is an even smaller area. Ge är ett ännu mindre område. He says all the tribes of the land will mourn. Alla stammar på området ska jämra sig. That's very different than all the peoples of the earth, Det är en viss skillnad mot alla människor på jorden. to say all the tribes of the land. Att säga att alla stammar i land. Then we have verses about him coming on clouds. Sen handlar det om att han kommer på moln. And that also, I'm going to give you some references, but we won't look them up right now. Vi ska få lite referenser, men vi kommer inte gå in i det. Psalm chapter 18, Psalm 18, verses 9 through 12. 9-12. Psalm chapter 104, Psalm 104, verses 2 and 3. verserna 2 och 3. Nahum chapter 1, verse 3. Nahum kapitel 2 och 3. 1 Samuel chapter 19, verse 1. Första Samuel 19, vers 1. What you find there Det ni hittar där, is that when God comes in judgment, när Gud kommer i the picture he paints is that he's riding on clouds. bilden han målar är att han kommer rider på moln. In Psalm 18, I Psalm 18 it talks about how he came in judgment upon the Egyptians. talas det om hur han kom med dom över Egypten. It says that he rode on a chariot of clouds, Han red på en vagn av moln. and he threw the thunderbolts, Och han kastade blixtar. and he released judgment on them. Och han förlöste dom över dem. So when they would say that he's riding on clouds, Så när de säger att han rider på moln, it's a phrase they all understand from the Old Testament, så var det en fras alla förstod utifrån det gamla testamentet. of him coming in judgment in a poetic, prophetic sense. Att han kom som med dom på profetiskt, poetiskt språk. And then we have he'll send his angels with a loud trumpet call. They'll gather his elect from the four winds, from one end of the heavens to the other. Han sänder ut starkt basunljud och sina änglar, och de ska samla hans utvalda från de 4 väderstrecken, från himlens ena ända till den andra. Which sounds very end of the world, Det right? här låter precis som slutet av världen. That's our rapture, right? Det är dags för uppryckelse. If you're mid-trib, then that's your rapture. Om du är mid-trib då, så är det här ditt uppryckande. You've gone halfway through Matthew 24, Du är halvvägs igenom Matteus 24. and now you get to escape. Nu kommer du undan. Another way to understand it Ett annat sätt att se på det is that is the time when they left the city and went up on the mountain. är att när de lämnade staden och gick upp på berget. That in a prophetic sense there was a blast of a trumpet, I profetiskt sätt så var det ett trumpetblås. and that angels began to gather up the believers and take them out. Och en ängel samlade ihop de troende och förde dem ut ur staden. Not take them up into heaven in the rapture, Inte upp i himlen, but he gathered them all up together into one place. utan han samlade ihop dem till ett ställe. Here he's coming to a conclusion here. Verse 32. Vers 32.
Now learn this lesson from the fig tree. As soon as its twigs get tender and its leaves come out, you know that summer is near. Even so, when you see all these things, you know that it is near, right at the door. Lär av en jämförelse med fikonträdet. Redan när kvisten blir mjuk och bladen spricker ut vet ni att sommaren är nära. På samma sätt vet ni när ni ser allt detta att han är nära och står för dörren. Now, he's still talking to his disciples. Han talar fortfarande till sina apostlar, lärjungar. When you see all these things, När ni ser allt det här hända, you'll know that this is near, så vet ni att det är nära. right at the door. Precis vid dörren. Not when they see it Inte när de ser det, 2,000 years later, 2000 år senare. but when you see all these Utan things, när ni ser det, you'll know it's near. så vet ni att det är nära. There's been a lot of weird teaching, Det finns en massa märklig undervisning kring detta. specifically from America, Speciellt från USA. about this fig tree thing. Det var runt fikonträdet. And people take the fig tree and try to connect it to Israel. Och de tar fikonträdet och försöker koppla ihop det med Israel. This is mainly because of a book from the 70s Framförallt från en bok från 70-talet called The Late Great Planet Earth. som heter The Late Great Planet Earth. And that book sold 35 million copies. Och den boken sålde i 35 miljoner exemplar. And it shifted the whole generation of the Jesus People movement Och den här förändrade hela generationen av Jesus-folket. to believing that this was the last generation. Att tro att detta var den sista generationen. That when Israel became a nation again in 1948, När Israel blev en nation 1948, that a prophetic time clock began då skulle en profetisk tidsklocka starta. because the tree put out its fig leaves. På grund av att trädet slog ut sina löv. And that after one generation, which is 40 years, Efter en generation, 40 år, that the rapture would happen in 1988. så skulle uppryckelsen ske 1988. So that's 40 years. 40 år. The rapture did not happen in 1988. Det blev ingen uppryckelse 1948. I don't know if you knew that, Jag vet inte om ni har noterat det, but you didn't miss it. men ni visste det inte. What he's saying in verse 32 Det han säger i vers 32 is a small parable. är en liten liknelse. Learn this lesson from the fig tree. Lär av jämförelsen med fikon. As soon as its twigs get tender and its leaves come out, you know that summer is near. När kvisten blir mjuk och bladen spricker ut så vet ni att sommaren är nära. Even so, when you see all these things, you know that it is near, right at the door. På samma sätt vet ni när ni ser allt detta att han är nära och står för dörren. In the same way that you can look at a tree that's starting to bud in the spring På samma sätt som du ser ett träd slår ut på våren, and know that summer is close, du vet att sommaren är nära. you can look at the big list of signs I just gave you Så kan du se på den här stora listan av tecken jag just gav dig. and know that it's really close to happening. Att det här är väldigt nära att det ska ske. Really simple parable. Väldigt enkel liknelse. It's not a prediction about Jerusalem and Israel in 1948. Det är ingen förutsägelse om Israel och Jerusalem 1948. He's saying use some common sense, Använd sunt förnuft. and when you see these signs, När du ser de här tecknen, or you see a tree budding, eller ser ett träd, and you know summer is near, så vet ni att sommaren är nära. use your brain. Använd din hjärna. Also, the fig tree is not a symbol of Israel. Och fikonträdet är ej heller en symbol för Israel. The olive tree is the fig tree, is the picture of Israel, Olivträdet är bilden av Israel. not the fig tree.
Inte fikonträdet. Remember in the Garden of Eden? Kommer ni ihåg i Edens lustgård? They sew together clothes made out of fig leaves. De gjorde kläder av fikonlöv. Fig is not a positive tree. Fikon är inget positivt träd. Truly, I tell you, this generation will certainly not pass away until all these things have happened. Jag säger er sanningen, det här släktet ska inte förgå förrän allt detta sker. Heaven and earth will pass away, but my words will never pass away. Himmel och jord ska förgå, men mina ord ska aldrig förgå. That's a very interesting sentence right there. Mycket intressant mening just där. Because we read it and we think planet Earth, heavens and earth. För vi läser den och vi tolkar den som hela planeten. But Josephus tells us Men Josephus säger that in the first century, under det första århundradet they referred to the temple in Jerusalem så refererades templet i Jerusalem as heaven and earth. som himmel och jord. So heaven and earth, or the temple, will pass away. Så himmel och jord eller templet ska förgå. Now, why did they call it that? Varför kallar de det? Because you have this room called the Holy of Holies. Då är det rummet som kallas det allra heligaste. And that's where the Ark of the Covenant is. Där fanns förbundsarken. And the lid is called the mercy seat. Och locket kallas för nådastolen. Or also called the throne of God. Eller också Guds tron. And in the wall around the Holy of Holies you have the cherubim sewn into the upholstery. Så runt omkring på väggarna så fanns det keruber. So this room represents heaven and God's throne. Så det här rummet representerade himlen och Guds tron. Then you go into the middle chamber, which is the inner court. Sen gick vi in på nästa rum som är förgården. And there you have the candlestick, Där hade du ljusstaken which represents the sun. som representerar solen. And it's the only light in the room. Det enda ljuset i det rummet. And then you have the incense, where the prayers are going up. Och sen har du nästa rum. Rökelsen, ja. Där bönerna går upp. You have a dirt floor. Du har ett jordigt golv. And you have the table of showbread, Du har bordet med skådebrödet. which represents the harvest from the earth. Som representerar jordens skörd. So the middle room represents earth. Så mellanrummet representerar jorden. Then you go to the outer court, Går du till den yttre gården, förgården. and you have this big bronze bowl Så har du en stor skål av brons. filled with water, Full av vatten. and they called it the sea. De kallar det sjön eller havet. So you have the heavens, the earth, and the sea. Så de hade himlen, jorden och havet. You have a tiny version of the cosmos in this building. Du har alltså en minimodell utav universum i den här. So they referred to it as heaven and earth. Så de refererar till det som himmel och jord. And he says heaven and earth will pass away, Så han säger att himmel och jord ska förgås. but my words won't pass away. Men mina ord ska aldrig förgås. We're going to pause here. Nu tar vi en paus. I want to finish the rest of Matthew 24 for you tonight, Ikväll så kommer jag slutföra Matteus 24. but there's a good break right here. Vi kommer att ha ett långt avbrott här. And we'll take a look at this when we come back, and then we also have questions and answers tonight, Så vi ska avsluta detta kväll och vi ska också ha frågor och svar ikväll. which hopefully you remember to send some in, Så glöm inte skicka in några. and Aki will remind us how to do that. Och Aki kommer påminna oss om hur vi gör detta. Thank you for hanging in there with me. Tack så mycket.